Blues med given titel. Okej, okay. Det betyder att ni får en titel av mig. Sen skapar ni denna blues här och nu. Finns Thomas Dareliv sitter här. Mm, ja, visst. Kan lira piano. Riktigt bra. Ja. Ifall ni vill ha material. Den givna titeln, den får ni av mig. Den har jag bara bestämt. De kallar mig synd och skam. Hur lång tid? Lång tid? Tja, 1:30. Ja. Ja, ett par runder av 12:an. Ser du det? Och det är synd och skam. Jag är ganska, ganska elak. Ganska, ganska elak. Jag slår barn och djur. Men min mamma älskar mig i alla fall. Och det är oss emellan en jävla tur. Jag vaknade i morse, en hamster, och skar upp den från ögat ner till, ja ni vet, så brängde jag den ut och in och satte den på min högra